Så där vi går. God morgon, Ben. God morgon, morse. Vart är du på väg? Till bokhandeln. Jag har just läst en underbar saga om en bönskälk och en jätte. Det är så fint. Marie, var getterna? Skynda. Jag kom för att lämna tillbaka boken, Anna. Har du läst klart det redan? Åh, jag kunde inte lägga ner det. Finns det något nytt? Haha, inte sen igår. Ja, det gör inget. Då tar jag... den här. Den där? Men de har ju läst det två gånger. Ja, den är min favorit. Fjällran länder, järva dueller, magiska trollformar, en förklädd prins. Om den är så bra, så behåll det nu. Men varsågod. Inga med. Ja, men tack då. Tack så mycket. Men det vet man inte förrän i kapitel 3. Hon är inte alls som vanligt folk. Herre, just det näst, du prickar med den där inga stånd. Du är världens bästa skydd. Det är sant. Nej, du är värd att ha chans mot dig. Ingen flicka heller för den delen. Jag vet, Clefou. Men jag tänker sitta in mig på just den där. Va? Uppfinnare stått? Just hon är den vackra mörja till kräkta. Men hon är ju... den vackraste flickan i stan. Jag vet! Hon är den bästa. Och förtjänar jag inte den bästa? Jo, oh, såklart vi förtjänar den bästa. Jag... så, kom in nu. Håll den här. Den första gången som jag mötte henne sa jag att hon var sensationell. Och min spegel visar mig att hon aldrig säger nej. Ska jag gifta mig så tror jag det blir väl. Titta, går han är min styr. Nu ser jag Gaston, min arbetsfull. Det är svart, svart hår, min hjärta. Han är min arbetsfull. Pardon, jag behöver komma fram här. Ursäkta mig, jag behöver komma förbi.